Precis som väntat höjer de enligt prognos då med 0,25 procentenhet. Ingen överraskning där, även om det var några som stack ut och trodde på oförändrad ränta så fick vi det. Och nu har ni min tillåtelse att stirra ner i skärmarna faktiskt lite grann. För nu är det viktigt att se här varenda litet ord vad de säger för att kunna tolka framtiden på ett smart sätt. Man var oenig om beslutet, läser jag här, vilket är väl ganska vanligt om jag förstår saken rätt, men ändå intressant att notera naturligtvis. Och det var länge sedan, alltså, känns det som, utan att jag kan på rak arm komma ihåg när någon inte röstade med. Men, som vi väntade oss så var det Kashgari och Evans. Kashgari är ordförande för Minneapolis Fed och Evans för Chicago Fed. Mm. Båda de reserverade sig och ville ha bibehålla den lägre räntan. Mm. Och båda de här, Kashgari har reserverat sig vid varje möte man har höjt det här året. Mm. Evans har varit väldigt duvaktig och velat behålla, eller varit väldigt osäker på inflationen nu under hösten. Så det är inte oväntat att det är just de två. Men det visar ändå att det här inte är så, det är liksom inget, det är inte självklart att man ska gå vidare med de här. Det är, och det finns ju ändå lite oenighet inför nästa år. De som tror på många räntehöjningar tror på 4 och de som tror på färre säger att det kanske räcker med 2. Vad ligger marknadens snitt på, Johanna? De flesta tror, då skulle jag säga att det är 3. Eller om man tittar på prissättningen på marknaden, det är lite svårt att avgöra vad som är terminspremier och annat. Men prissättningen på marknaden talar för att det är någonstans vid 3 räntehöjningar. Alltså inte vid varje då, sån här presskonferensmöte som det har varit. Det är 2 höjningar för nästa år inprisat, va? Exakt, 1 idag och 2 för nästa år som är inprisat. Ja, precis. Exakt. Men de här som reserverar sig då, de är ju också sådana som inte röstar nästa år. Så att det är ju återigen, när vi liksom står i ett årsskifte så här, så händer det ju en del med de som röstar i Fed. Det är ju 4 som liksom roterar, och de här 2 då som reserverar sig är båda sådana som inte får rösta nästa år. Mm. Och generellt sett så anser man att de som är på väg in är lite mer hökaktiga. Förutom att det är så att det är flera vakanser i de som röstar, som ju också stökar till det i liksom förväntansbilden, för det blir lite mer osäkert då. Exakt, det går inte att följa helt enkelt vilka uttalanden de har om. Och det här har marknaden förstås blir koll på, var de olika ledamöterna står, om de är duvor eller hökar som ni säger, och förstås vilka som får rösta. Något annat som marknaden gör som jag tycker är fascinerande när de här beskeden kommer, det är ofta att man jämför med såna här program. Man märker... Det är precis det jag har gjort här nu. Berätta. Kollar vi på vad de gör förändringar, så förutom att de behöver tänka om och summera kring det som orkanerna orsakade, och inget av det är något som är något som sticker ut, det visste vi redan, så har de ganska... Liksom, de behåller samma språk mycket. Runt inflationen är allting i princip detsamma. Däremot så gör de lite ändringar kring arbetsmarknaden, och de pratar inte längre om att det ska stärkas ytterligare, utan de kommer stödja de här starka förhållanden det är. Det är som att de mera, de inser att de är väldigt nära måluppfyllelse. Så läser jag de ändringar de gör i sin kommuniké. Vad kan man dra för en slutsats av det? Alltså? Ja, de pratar om att de kommer fortsätta stödja starka förhållanden istället för att vänta sig att deras politik kommer att ge ännu starkare förhållanden på arbetsmarknaden. Mm. Och det tolkar jag då som att de är ganska nöjda med hur läget är. Mm. Att de ser att de har måluppfyllelse. Så jag har inte hunnit kolla arbetsmarknadsprognoserna ännu här. Nej, det är helt omöjligt att komma in. Ja. Ni får fortsätta att kolla på det, för vi har faktiskt med oss här från... Nej, det var för skakig lina. Vi går tillbaka till er. Johanna, finns det någonting som du har sett? Du följer flasharna, vet jag, här på nyhetsbyråerna, vad de skriver. Precis, de höjer sin... om man tittar på prognoserna som Fed lämnar idag, så höjer de prognosen för tillväxten nästa år. Och det är väl rimligt. Dels har det varit starkare indikatorer än vad man hade väntat sig under hösten. Och sen så har vi det här som Ingrid var inne på med skattepaketet. Mm. Och det ska ju dra upp tillväxten lite när man då drar på med skattestimulanser. Mm. Och sen så sänker man också arbetslöshetsprognosen något under de åren. Även om man då inte tror att räntepolitiken bidrar till det. Men det kan ju ha med finanspolitiken att göra. Så verkar som de räknar in finanspolitiken. Ja.